moment. Fan, du ska ju få. Nej, Tom! Vad gör vi, Johan? Vi tog Isas kamera, vi filmade lite. Isak vet inte om att vi har den, men vi har den. Ja, nu ska vi busa lite med kameran här. Ja. Det är 11 tior. Men kolla här, ge mig en. Titta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Här, ge mig en tio, så tar vi en var så. A freak like me just needs infinity. Relax. Take your time. Take your time to trust in me. Oj. Det är glatt. Och sen hur glatt det är när du har av med hon till gud. Hur många är vi? Det är en jävla kött. Nej! Du har en tia. Har en tia. Har du en tia? Så, vi ska möta Frida och Kajsa vid en ögla. Vilket uppdrag! Tom! Borde inte hoppa på den där brunnen! Vad kan hända? Jag älskar LAN-lampan. LAN-lampan jättebra grejer. LAN-lampan är jättefin. Ni är jätteduktiga som gör det. Är det någon här som lyssnar? Ingen lyssnar. LAN-lampan har hyrt donken. Kom så tar vi en liten rumtyp. Ser här. Här brukar jag vara ibland. Här är vår lekhörna. Tom, Wille brukar sitta där. Där. Det är, jag fyller då om 17 dagar. Ja. Sen Lukas och Johan. Jag får inte glömma dem.
så är det två stycken i personalen som jobbar bara för oss i LAN-lampan. Vi får hur många cheese och så vi vill. Och här har vi LAN-lampan. Ska vi gunga? Ja! Vad i helvete är det här? Oh, man. Han är inte där. Varför är jag som ska utsätta sig här? Du tror du övervakar mig? Jag övervakar dig. Åh nej! Nej! Hello again. This is my bicycle. And this is my local chaufför. Chaufför. Vad fan är chaufför? Yeah, this is Isakta. We are going to Isak now. And check out. Yeah. Hello. The road is sweet as thy haru, haru. Hello. The road is sweet as thy haru. Sweet a thigh, a stick in the hand, a drop in the eye, a doleful damsel, I did cry. Yeah, no, no, yeah!